Tja tja, då var det Gretchen här och ikväll mina kära vänner så är det queer på Park Lane. Det är grejer, jag har en bekant till mig som kommer ner som heter Miss Inga och hon tar med sig några olika stjärnor från förr kan man säga. Stjärnorna på slottet skulle de kunna passa in i för att de ligger mer i den ålderskategorin än vad vi andra gör. Hur som helst så är det så, mina kära vänner, att jag kommer tyvärr inte vara på plats idag för att jag befinner mig i Argentina för inspelning av tv-program jagandes med lasso över Pampas små steppe, dessa små underbara ynglingar. Välhängda men ändå trevliga. Så att jag hoppas verkligen att ni klarar det utan mig. Skicka mycket bilder. Berätta gärna, skriv på min blogg vad ni tyckte om kvällen. Ja, hur det var och så vidare. För att jag vill jättegärna veta att jag inte kan vara på plats och ta emot er som jag brukar göra. Eller, ja. Så gå till Queer Park Lane ikväll. Alla kommer vara där utom jag. Så att det blir ändå ganska bra tror jag. Eller det blir väldigt bra, fast inte utan mig. Ja. Så välkommen till Queer. Puss och kram från Gretchen. Och det är alltså jag som är Gretchen, men det vet ju du.